sannoliken och min själ. Vi har inlett ännu en tur i kärlek medelst det frintligt, flinande, fenomenalt fräscha programledarparet Agneta Sjödin och Adam Alsing. Jag gillar den. Jag gick lite efter den så. Hej! Hej! Hej, hej, det är bra. Tack, tack. Välkomna till en ny vecka av, och den här publiken kommer att skrika, tur i kärlek! Ja, hur känner du? Pigg och alert, Adam? Ja, jag känner pigg och alert. Publiken verkar vara pigg och alert också på ett strålande humör. Ska vi se om de deltagarna är pigg och alert också? Ja, det hoppas jag. Jag vet då att de är. Då släpper vi in de tre tjejerna! Man häpnar. Vad heter tjejerna? Camilla kör med både killar och tjejer mot betalning. Han var snabb där, jag hann inte ens läsa klart. Shoot. Julia gör det på bordet 36 nummer i rad. Angelica hjälper dig till underhållning. Ja, det gör hon. Ja, Julia, nu är du nyfiken, va? Mycket? Mm, väldigt. Mycket? Ja, väldigt. Okej, då släpper vi in de här, de tre killarna! Ja, de ser trygga ut. Vad heter de? Mats träffar kvinnan som vet hur man hanterar käppen. Jimmy säger inte nej till något sött och varmt. Och Niklas bestämmer själv när byxorna ska av. Jaha, jaha, jaha. Camilla. Yes. Ja, du kör både killar och tjejer mot mitt tal. Du är taxichaufför, eller? Yes, stämmer. Ja, lista ut det. Jag är rätt smart killar ibland. Så den. Du, när du kör taxi, kör du nätter och sånt också? Nej, jag har gjort det. Ett halvår sedan. Varför slutar du det? Ja, det kan vara lite jobbigt ibland. Fulla personer bakom sig. Blir du mer så att säga antastad för att du är tjej, eller? Är de elaka? Jag har faktiskt inte frågat det, men jag antar det. Fråga dem så? Nej, jag brukar inte det om de antastar killar också, utan jag tar fyr. Ja, men du är aldrig rädd så när du kör taxi? Nej, det kan man inte vara. Tycker du det är kul? Det är görskoj. Görskoj? Ja. Vad bra. Julia, du är croupier. Jag håller på med roulette eller blackjack. Både och. Både och. Vad är roligast då? Roulette är roligast. Roulette är roligast. Om jag vill vinna mycket pengar fort, vad ska jag spela då? Roulette eller blackjack? Roulette. Roulette. Men då är det viktigt att du står där. Eller hur? Kan vi göra en deal så kan vi vinna massa pengar. Det tror jag inte jag, tror du. Angelica, vad jobbar du med? Jag jobbar i en barn- och ungdomsförening. Och vad gör du där? Jag sköter administration, hjälper dem att spela teater, deras fritid, sysselsättning då. Teater? Ska inte barn vara sig själva? Jo, man kan spela teater för det. Ja, okej, okej. Jag bara tänkte. Nej. Mats, du är ute och promenerade i Stockholm när du på andra sidan gatan fick se två stycken tjejer. Hur såg de ut? Ja, de såg inte så tokiga ut faktiskt. Du menar alltså att de var? Ganska vackra, ja. Ganska vackra? Ja. Och vad gjorde du då? Tittade som en glosögd strömming efter dem där. Sen var det, en sån här tvärkorsgata. Sen kom en gammal tant i 70-årsåldern och sånt där. Och henne lade inte jag märke till. Hade du annat att tänka på? Ja, självklart. Så i alla fall så kom jag gåendes där och hon kommer precis där. Och jag hann precis stoppa och jag hade friställarlurar på också. Och sen min friställarlur fastnade i hennes käpp på den vänster. Så den flyger iväg där och med friställaren var kvar. Och sen så hon går vidare och jag knackar henne på axeln så här. Så jag gör mina friställarlurar och hon lägger upp garden med käppen tror jag. Ska dra hennes väska. Jag får typ trycka på den några gånger där sen. Och sen får jag den så går hon iväg. Och så går men då är det två tjejerna då som... Ja, de skrattade ganska ordentligt. De gjorde det, jag kan tänka mig det. Och Jimmy, sött och varmt, du skulle se Göteborg, Blåvitt, spela Europacup-fotboll på Ullevi, ja? Ja, just det. Det var lite kallt. Väldigt kallt, 10 minus var det. Vad har man då med sig för att värma sig? Ja, jag tänkte glögg passar bra där. Glögg passar bra? Ja, vi var några grabbar oss och jag skulle fixa glögg, ja. Men så man får inte ta med sig in på Europacup-matchen här? Nej, det är förbjudet. Flaskor och termosar är förbjudet. Så du smugglade? Vi smugglade in det, ja. Hur då? Nej, det kom inte riktigt. Vi hade någon... jacka, stor jacka. Den toppade in i byxan med. Och i alla fall problemet var att man fick smuggla i alla fall. Och när vi kommer in med det så var vi ju görglada. Och i pausen skulle vi öppna det här då. Och ja. Värma oss lite.
Och då visade det sig att det är ingen glögg utan det är vinbärssaft, outspädd. men hur har du kunnat tagit med den? Hur kan du ta så fel då? Ja, det är min mamma, hon gör egen vinbärssaft och så har hon hällt på en glöggflaska och jag var hemma och norpade en sån. Ja, elakt. Den hade smugglat in här. Niklas, du är en kompis som är inne i en tobaksaffär. När din kompis, han är väldigt rolig, eller? Ja, väldigt trevlig. Jag skulle köpa dricka och cigaretter. Stor skulle betala, då kryper han upp bakom och drar ner mina brallor, vet du. Och så då en tjej... Är det träningsbrallor på dig? Ja, sån joggingbrallor. Och en tjej där, hon vände sig om och började avskarva där. Och så tittar jag på han som ägde kiosken, han bara skakar på skallen och flina. Är han fortfarande din kompis? Ja, tyvärr. Vi tar en fråga. Angelica. Första frågan här alltså. Mm. Vad vill du helst ha i present? 1. Något vackert att pryda hemmet med. 2. Något praktiskt till hushållet. Eller 3. Något roligt som passar ihop dina intressen. Vad vill du helst ha det? Mm, ja. Vill du ha en stekpanna? Nej, det har jag. Inte? Nej, det har jag. Du har en stekpanna? Ja, någonting kul som till mina intressen. Mm. Vad har du för intressen då? Ja, jag sjunger, jag spelar teater. Mm-hmm. Cyklar, så du skulle ha en cykel kanske? Ja, en cykel skulle jag behöva, ha ingen. Nej. Allesammans då, 1. Något vackert att pryda hemmet med. 2. Hushållet, något praktiskt. Eller 3. Något som passar ihop med intressena. Något roligt också, välj nu! Nej, det finns inga som har tryckt 1 eller 2 här, utan bara roligt. Vad har du för intresse, Mats? Ja, det var en bra fråga. Nej, men lyssna på musik. Så du vill alltså ha? Ja, precis. Jag alltid freestyle. Trådlös freestyle. Det är nog det bästa för Mats. Om du fick välja vad du ville då, hela världen, en svår fråga. En sak. Och välja? Ja, du får önska dig någonting. Önska kostar ingenting. Ja? Få en egen ö. Nej, en egen ö? Nej, jag vet inte faktiskt. Det var en svår fråga. Ja, men det var en bra val tycker jag. Jag skulle också ha en egen ö. Ja. Ska Niklas få den frågan? Niklas? Ja. Din bästa kompis har just gjort slut med sin partner. Det är han som drar ner byxorna på dig. Han har just gjort slut med sin partner som du alltid varit hemligt förälskad i. Tänk dig in i situationen nu, va? Mm. Nu träffas ni på en fest. Hur hanterar du situationen? Träffar den här tjejen. 1. Du försöker vara öppen och trevlig men antyder inte några heta känslor. 2. Du gör försiktiga försök till uppvaktning. Eller 3. Du visar mycket rakt på sak vad du känner. Jag tror jag tar 1. Försöker vara öppen och trevlig? Ja. Varför vill du inte visa? Du har varit hemligt kär henne länge. Ja, nej, jag törs inte. Jag kan åka på stryka polen. Är han stark? Ja. Ta det lite försiktigt. Du, skulle du göra det senare? Försöka komma närmare den här tjejen? Halvår, ett år kanske. Ett halvår, ett år? Mm. Men du börjar mjukt i alla fall. Du vill inte stöta henne med någon. Nej, inte direkt. Nej, okej. Okay. Allesammans då. 1. Försöker vara öppen och trevlig. 2. Försiktiga försök till uppvaktning. Eller 3. Mycket rakt på sak. Välj nu. Man på. Camilla kör hårt här. Ja då. Hur går det till då? Ja, det är en bra fråga men det är ingen det jag håller inne med. Det är lika bara så här man tycker så får man väl åka på den som väl av sin kompis då. Men jag menar, är det slut så är det slut. Nu är det min tur att försöka. Vad bra. En till? En fråga till. Tycker jag. Julia. Vilken typ av lakan? Nej, men vilken fråga! Ja, men det är bra, va? Den är för bra. Vilken typ av lakan lämpar sig bäst för en kärleksnatt? 1. Vita och nymanglade. 2. Skära och parfymerade. Eller 3. Svarta och sidenglänsande. Svarta och sidenglänsande. Tycker du? Du, vad köper man sådana? Vet jag inte. En gång kanske. Hur vet du att de passar så bra då? Jag kan tänka mig det. Tog du bara det att man du fick kan till tänka så att de andra var inte så bra? Du har aldrig sovit i sådana lakan? Nej, inte än tyvärr. Sovit, jag tänkte också att du poängterade verkligen. Jimmy? Jag har aldrig provat det, nej. Nej, men vad tycker du lämpar sig bäst av från kärleksnatt? Vita, nymanglade? Ja, vita tycker jag. Tycker du? Ja. Och nymanglade? Ja, det jag manglar aldrig, men... Men vita i alla fall? Ja. Varför just vita då? Nej, jag brukar det. Jag har inget annat. Du har inget annat, så att du tar bra. Ja, jag förstår. Hur många kuddar ska det vara? En. En kudde bara? Ja. Varför det? Man slåss om den sen på natten då, eller? Ja. Oj! Man flyger väldigt tätt ihop förmodligen.
Ska vi ta en del här? Ska vi hinna med en del? Ja, visst. Ska Mats få den? Ja, förlåt mig. Vi ska välja allihopa på ja, det ska vi också göra. Här. Vi glömmer bort sånt här ibland. Adam, ja. Ettan vita nymanglade, tvåan skära parfymerade, trean svarta sidengränsade väl nu! Det är ingen som parfymerar. Nej. Inte det. Angelica, kan du mangla? Ja. Hur gör man då? Du menar inte att du står och manglar dina lakan? Nej, men jag kan det. Du kan det? Okay. Ja, det är det viktiga. Nu så tar vi den där som jag la unders. Mm. En för den? Till Mats. Till Mats. Mm. Den du förälskat dig i säger bestämt ifrån med ett jag vill att vi ska vara vänner. Hur reagerar du? Ett, du börjar söka efter den stora kärleken på annat håll. Två, du väntar och ser alla kan väl ändra sig. Eller tre, du satsar allt på ett kort och försöker förföra. Nej, det är nog hjärtan tror jag. Du börjar söka på annat håll? Ja, jag tror det. Vad börjar du leta då? Det är en bra tips. Nej, jag vet inte. På din lilla ö? Ja, precis. Kan du hitta någon infödning där. Men du försöker inte få den här tjejen att ändra sig då? Nej, det är nog kört då, tror jag. Du tror det? Nej, jag vet inte. Ja. En kvinnas nej är aldrig något avslag. Jo. Det vet man inte så säkert. Kan det visst vara det? Ja, det är gamla visdomsordet. Är vi väljer allsammans då? Ettan börjar söka kärleken på annat håll. Tvåan väntar och ser. Alla kan väl ändra sig. Eller trean satsar allt på ett kort. Välj nu. Det är lite konstigt med Camilla här som förut skulle vara pang på rödbetan. Men nu skulle hon börja söka kärleken på annat håll. Ja, man får lära respektera deras vilja, vet du. Ja. Jag tror att han menar alla då? Jag vill att vi ska vara vänner. Ja, ska jag säga det annars? För att du ska visa att du är mer intresserad. Jag är kanske osäker på dina känslor. Det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller. Niklas då? Du satsar allt på ett kort där. Ja, det är lika bra. Hur går det till då när du försöker förföra? Ja, man får försöka lite grann. Agneta har ju sagt nu att hon vill bara vara vän med dig. Nej, man måste försöka ändå. Får jag övna på något annat? Du ber kompisen där ner byxorna eller något sånt? Ja, vad kan man säga. Du får fnissa lite i alla fall. Då så, jag tror tiden är mogen att välja det vi kallar för idealpartner. Här ser man de klassiska blickarna här som spanar ut över de förväntansfulla killarna och tvärtom när killarna spanar på tjejerna. Är ni med då? Så väljer vi nu. Jimmy var väldigt snabb. Ja, så det bara, så. Julia suckar lite efteråt så här. Hopp. Hopp. Om en stund får vi veta hur det har gått, men först kommer här någonting som är väldigt kul, nämligen meddelandet. Ja, vi skakar loss lite här. Då ska vi se hur det har gått. Någonting säger mig att vi ska börja med en tjej. Vem? Angelica. Den här killen vill du äta en romantisk middag med! Åh, Jimmy! Nå, Angelica! Tal om för Agneta och mig varför Jimmy var den bästa killen. Sportintresserad. Till fotboll. IFK Göteborg. Jag gillar fotboll och det gör du också. Du skulle vilja dela en termos vinbärssaft med honom, eller? Nej, jag tror aldrig tar glögg. Det tror du inte? Nej. Outspädd också, va? Ja. Då går vi till Jimmy och ser vem av tjejerna han föll för. Asså! Julia! Hade du valt Angelica vet du, så hade du blivit par. Direkt. Du kanske inte väntar ett tag. Varför valde du Julia? Ja, det är ju ingen risk att det blir någon kärleksnatto för hon gillar ju svarta lakan. Det gör inte jag. Men vänta lite. Jag förstår inte riktigt. Du valde henne för att det inte fanns någon risk att det skulle bli en kärleksnatt. Nej, jag skojar. Borde man inte tänka tvärtom i ett sånt här läge? Nej, det är lugn och fin. Nej, jag skojar. Jag har tur i spel också, så jag kan prova det då. Rent egoistiska syften alltså. Kan man säga. Det kan man säga. Nu går vi till Julia och ser om hon har valt Jim eller någon av de andra. Ah, Mats! Inget par än! Kan ta tid det här. Varför blir det Mats då? Jag vill inte visa att det är mycket roligare med svarta sidenlaken än vita nymanglare. Jag är mycket roligare med dem. Och hur har du tänkt visa det? Det kan inte berätta här. Vad sa du? Det kan inte berätta här. Det kan du inte berätta här? Nej, jag förstår det. Det var någonting kinky förstås. Då går vi till Mats och ser vem av tjejerna han tyckte bäst om. Nej! Ja, Mats.
Nu valde Camilla. Ja, det var ett svårt val faktiskt. Men... Vad sa du? Det var ett svårt val, men göteborgskan var den jag föll för. Du föll för den till slut? Ja, jag är lite svag för göteborgsk. Så. Det är det? Ja, jag gillar dialekten. Okej, okay, då går vi till Camilla och ser om hon har valt Mats. I så fall får vi ett par. Ja! Äntligen! Ja. Tack för det, Camilla. Tack för det. Varsågod. Jag var lite nervös där ett tag så att jag inte skulle få någon på. Men du valde Mats, gud lov. Varför? Nej, grabben hade humor. Någon mer? Ja, han ser trevlig. Han ser trevlig ut och han hade humor. Nej, vad rolig. Ja. Det är väl samma sak då, som har humor? Jag förmodar det. Jag förmodar det också. Ja visst, ska Mila Mats ett par. Vi ska kolla Niklas också och se vem av tjejerna han valde. Hej. Hej Camilla också. Ja, Niklas, hon är upptagen. Du vet att hon är ihop med Mats, va? Så att det är inte så mycket vi kan göra åt saker just nu. Tyvärr. Du kan även tala om varför du valde henne. Jag gillar att åka taxibilar på kvällar och sånt där. När man har varit ute. Ja, vem gör inte det? Då så ett par har fått tur i kärlek. Idag hade Camilla och Mats. Kom upp hit! Kom fram lite. Stiga fram lite ljuset. Så! Ha, nu syns jag också. Ja, titta. Jag tittar lite ifrån. Ja, hur känns det nu då? Jo då. Okay. Det är rätt bra. Det är rätt bra bara. Ja, det är okej. Okej. Nu tar det lugnt och fint. Vet jag. Ja. Ni ska ut och äta en romantisk middag för att lära känna varandra bättre och förhöra varandra om skolstorlekar och släktförhållanden och allt sånt där. Och ni ska göra det på en restaurang. Vill du vara med om en unik fransk matupplevelse i en intim miljö för bara dig och din vän? Låt då restaurang Sankt Yves skärma er. Mycket mysigt. Kom ihåg att höra varann. Skolstorlekar är mycket viktigt. Mycket viktigt skolstorlekar. 42. Vi frågar 42. Alltid om det. Ja, bra, nu vet vi att du har 42 och du har 37. Det kan ni kanske fråga igen sen så att ni är riktigt säkra på det. Ja. Agneta, ja. Följer de till bilen? Ja, det gör jag. Bra, då ses vi igen. Ja, och här kommer då de som blev par, de som hade tur i kärlek i torsdags. In genom dörren för Saidi och Dag. Välkomna tillbaks. Just idag, det var vår stolta tunnelcyklare. Och var ju du som höll på att kräkas på kararna som la armarna om. Det var inte du det? Ja. Men det kräktes inte på Dag, va? Nej. Tur för dig. Ja. Jag kan se det framför mig, det är nog ingen skön syn. Jag är helt säker på det. Det kom bra överens? Ja. Väldigt bra. Väldigt bra. Kom du fram med om Dag som gjorde att du blev jätteglad? Ja, han har ganska mycket humor. Mm. Ja. Ingen trodde det är ledsen? Nej. Han var gift till exempel? Nej. Nej, jag skojar bara. Tillbakelock. Ja. Hörrni, ni kan allting om varandra, va? Ja. Storlekar alltså. Ja. Ja, vadå. Nu gör vi så att vi går och spelar på en gång. Saidi och Dag ska nu spela och förhoppningsvis få så många rätt som möjligt. Varför? Är du beredd? Ja. Är du helt beredd? Ja. Bra. Vilken kroppsdel är han mest stolt över? Säg ingenting, då ska du skriva Dag. Vilken kroppsdel du är mest stolt över, du ska skriva alltså. Kan jag få ett förslag på kroppsdelar från publiken kanske? Hörde jag ben? Vem sa ben? Armar är bra. Kommer du på något? Finns det fler? Knäna är bra. Det är en kroppsdel. Okej, vad är jag mest stolt över? Bröstet. Bröstet? Mm. Det här är inte bröstet, va? Knäna, vad är det? Ja, vilket han sa. Knäna? Bröstet. Är det bröstet och klärna? Ja. Är det? Skjortan. Ja, klärna. Bröstet. Ja. Nej, det var ju kroppsdel. Försök inte. Här kommer massa... Nej, jag förstår inte frågan. Förstår du inte frågan? Nej. Då ska jag läsa den här mycket tydligt. Mm-mm. Och på norska dessutom. Ja. Och nynorsk. Nördhysk vört. Vad... Jag har läst det i många år. Tack, tack. Här kommer den.
Vad tycker hon är snyggast i smycken, silver eller guld? Har du förstått frågan? Mm-hmm. Bra. Då ska du skriva. Saidi skriver det hon tycker är snyggast. Och det är? Silver. Nej! Det är guld. Tyvärr, men det finns fyra frågor kvar. Har han ett gott ölsinne, Saidi? Svarar han inte. Så skriver du om du har ett gott ölsinne. Ölsinne, vad är det? Alltså om man dricker öl ibland så blir en del så här tokiga och börjar slåss. Medan andra blir jätteglada och mysiga. Har man ett gott ölsinne ska du skriva alltså om du har det eller inte. Då blir jag glad. Om du blir glad så skriver du ja, du har ett gott ölsinne. Blir du arg så skriver du nej. Ja. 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 Ett rätt. Vilket var hennes första stora intresse? Säg ingenting. Ska du skriva? Vilket ditt första stora intresse var? Mm? Vad var det? Stora intresse. Du kan svara. Du kan prata. Ja, ja. Men då... Hem, eller hem? Hem, nej tyvärr. Arbetet har hon skrivit. Aha. Ja, lite synd här. Men ett rätt har ni i alla fall. Ett rätt. Vilken typ av klocka vill han helst ha? En moderiktig Cartier, ett gäng tuffa Swatch-klockor eller en stor och manlig dykarklocka? Säg ingenting. En snygg, tuff, vad var det? Cartier först. Eller tuff Swatch eller stor och manlig dykarklocka du ska skriva. Du vet vad jag är? En fan. Nej. Nej, nej! Det är en stor och manlig dykarklocka, det förstår du väl. Sista frågan, chans på 2-1. Vad irriterar henne mest? Någon som går före henne i kön? Att det står stängt på bankomaten? Eller en pojkvän som inte kan passa tider? Vad irriterar henne mest? Säg ingenting, du ska skriva. Någon som går före i kön, att det står stängt på bankomaten eller en pojkvän som inte kan passa tider. Mm, vad irriterar henne mest? Pojkvän som inte passar tider. Jajamensan! Den sista chansen tog ni i alla fall. 2-1. Ja, vad kul. Här är en tjej som passar tiden i alla fall. Du passar alltid tiden, Agnet. Ja, jag är alltid punktlig. Du är alltid det är väl underbart. Ja, jag tycker det är jättefint. Kan du tala om att resan går? Välkommen till solskenstaten Florida. Besök Disney World och Key West. Den perfekta miljön för en romantisk semester för dig och den du har kär. Ja, det var ju inte så dumt en dag. En liten Florida-resa. Ja, den hade varit bra. Ja, det är okej, va? Ja. Ja, vi håller tummarna för dig. Vem skjuter? Är det du? Saidi. Saidi skjuter. Då kan du skjuta det första skottet. Du har två på dig och skjuter första. Jaha, skjuter första där. Överraska din hjärtevän med gott kaffe. Det bästa gör du i en perkulator. Kvällens vinnare får varsin kaffeperkulator från Salton. Kaffeperkulator på första skottet. Då har ni bara ett skott kvar, ni har 6 sekunder. Och du kan skjuta det andra skottet där. Ni får fira en romantisk weekend på Sheraton i Stockholm, Göteborg, Malmö eller Köpenhamn. Middag i gourmetrestaurangen och sömn i lyxsvit. Vad härligt. Lyxsviken, va? Grattis, grattis. Vad? Kärleksresan är på hjärta nummer 6. 6? Ni var nära kärleksresan. Den ligger på 6:an där. Men en lyxviken är lite fisk, va? Det låter jättefint. Det är bra. Jag tycker det sköter bra. Få lite blommor här, Agneta, samtidigt som jag säger tack. Mm-hmm. Tack då. Och så blommorna, Agneta. Här. Tur och kärlek är slut för idag, men imorgon är vi tillbaka igen med nya kärlekspar. Det är vi. Det är vi fyra, som vanligt. Ja, tack för idag. Hej då.